Shalom. Jeg har altid drømt om at stoppe at hele denne Leyvsalahøgtíð, at den er som lykkes til i fyrre. Det er en dreimer som er i nekker herrens år. Og nå er det du veldig løg. Og så, jeg har glett meg øyne til dette, jeg er øyne spent der. Og for å si det akkurat som jeg er, så er det pur ærlig, jeg har øyne på hjertet. Annars som också mer att det var bättre för jag har fuckla strauna veckan så det bara man får en ställ som då så de slappar med sig där och hon vi stäger där så. Öjliga punkt som man säger. Så jag tror att det här är inte mer roligt där. Så det gott. Tack för det. Israel ja, jag vet jag fallt också att jag nämnde ord Israel eller nämnde ord jötar och så vidare. Tack till mina tjänster uppe när jag fallt kom. Bei journalister och tar kunna huxa ett politiker och för att ta fär simpelt en allt födelsesregister igång. Tunna ju man en flaska här. Ta fär allt födelsesregister igång tja fölkim. Så jag säger att det för att ta sig om syndrom Høgtíðir. Det är så lätt. Vi tar 6 timmar här där. Och vi ska ta oss syndrom om det som vi en gång flytta med sig. Vi så har vi utsett att göra. Hvis vi skulle färre att borra djupt så kommer vi att sitta här i 6 månader eller 6 år. Så det är väldigt annorlunda. Så vi må välja att vi gör några ting. Och jag börjar i alla fall att filosofera center. Och här var när jag läste tankar Arne kom in på att det här ämnet som vi Høgtíðir kan göra. För i första dagen så igen så var det filmspela i havn en film som kallas för spion eller officer. Om ta franska generalen där herrföraren Dreyfus. Och allt jag även intresserar mig så får jag hitta till filmen om. Den franska filmen som är en känd film. Så var det han att i 1845 då blev en fransk officer och gav sig en avdugar för svik eller för att ha läckat militärupplysningar ur Frankrike till Tyskland. Og han blev sittet för en domstol. Og han blev så dømt för landasvik. Han blev dømt för att levera upplysningar till tyskare. Og han blev så dømt för landasvik. Og han blev dømt förvustet till det som vi kallar för devlaötna i Karibien. Som det var bara, här var öjnvis fädasel, hvis du ändå är här. Här kom ånden livande att. Men han var alltså drev oss vid göte. Och det var en öjlig göll i Frankrike och folk färde ut av göterna och det var att han röjna en massa psykos och man snackade dig över göterna. Och här har jag en göte sällt sina äckna tjau till tyskare. Och med oss som däckade i här rattargångna i Frankrike i Paris i 1845-1855 kallades för Theodor Herzl. Han var österrikare och journalister så han färde till Paris för att däckade här som Jack Fyrus i Frankrike. Han var en jöte och han har upplevt antisemitismen. Han var rätt chockerad över att han upplevde det här och såg att fransmännen rände ut i gödden och Paris och råpa och skrala dig i jödarna. Och till det här säger vi sig själva att jöden ska följa sig närkrant och finna kvult som moder få sitt egna land. Det är detta här som händer nu. Detta är inte 100 år gammal och 200. Detta är 1000 år gammal och äldre än det här. Så det som ändertäcker sig atter och atter. Vi lär oss inte att det ändertäcker sig konsekvent. Den år efter skriver han böterna Det är Judenstaat. Och han blev så stånare att du kallar för sionista rörelserna. Och i 1825 skriver han i böterna och i dagböterna kallas här. Att Israel, att vi nägande kunde få våra egna land till pura och alldeles ohuxande och idé. Men så skriver han ganska omhållt rusjar. Skriver han i 1825. Hållt rusjar fram i 1824 ta samtyckte SD att det gamla landet skulle brytas upp och att Israel skulle få sitt egna land. Det var nästan, man kan nästan säga profetiskt. Men jag tog mig att släppa han Dreyfus på en väg ner. Att han var sänd till Devlaet med Heiverier mer än 8 år. Så det är en som heter Picard. Han var arbetade i det franska fräckna till hans. Han uppdelade till hans upplysningarna som Luke till tyskare ur Frankrike. Det tar Luke framvis. Han är fyrtio fätro en kärle som präckvar i till att det var samma handskriften som man passade över handskriften till Dreyfus.
Men han kunde inte ha skrivit det. Och nu ser han i Fentjö, Karibien. Här var det också galt. Så Picard för att kontakta sina viner och i fräknat henne så säger här är något helt galt här. Det är gud som säger något som tog på att jag vet att han var dömt. Han får kärsta mannen. Han säger, och en av hans chefen säger vi han, ja, men hvis det är er, så blir det en förfärdlig skandal så må ni råd till tog ner, glömta. Glömta, säger han. Och så säger han, här är ju när vi måna samviska agera. Så säger han, ska jag lära här till hemlöden för gröven av mig? Så säger han, vi arbetar i fräknat henne, och vi arbetar att ta hemlöden, att ta landerdomar vi och i gröven. Det är vår jobb, säger han. Och Picard var så kom så i en moralska konflikt i socialen. Han visste att kommer detta fram så var det en skandal av en ärar vi är om Frankrike. Men han slapp, han fick inte fri för samvetskunn till oss här. Det enda vi han får ut och kontakta en journalist som heter Solan. Han skriver så att det kände grönna som jag säger, Chiacus i Akare. Han Akare, här journalisten Akare i Forsyne. Allt av det franska systemet, allt det politiska systemet, allt domsvalde och fräknat till annars. Och allt fyra har han sent en man överrätt ut. Och Frankrike har bytt sig i två. Det är den största gulan i franska reserver. Det enda är att Dreyfusbladet i Heimater från Devla och Ötne och särskilt med Dreyfusbladet uppåter i Frankrike. Och han blev dömd ur fyra ära fyra. Präckvinnet till frukänna var till stigar, men det var fabrikerat i mötpräck, falsk mötpräck. Så man kan säga så skyter det här systemet, så nästa stå. Men han blev nå av. Han blev känd åter, men han blev inte frukänd, han blev dömd om igen. För jag brukar ett teologiskt uttryck, du kan blå nå av utan att blå rättvistgörd. Det är fantastiska vid evangelium om tittaren. Du får inte bara nej, du blir också rättvistgörd. Av rättvistgörd är det att du juridiskt har blivit betraktad som du omkant i Görsnäga skojt. Det är det att Jesus fyra gammar inte bara mina synder, men han rättvistgör sin godläsa. Han inte brukar ett ord justified, som säger just as if I had never sinned. Eller ord säger justified is just as if I had. Så det här är bara lika som en suju bemärkning som vi drevs. Men presset var öjligt och Arne Jink och några av skötterna så blev Rutla i ödelsäkern om igen och Dreyfus blev frikänd och sätter in i herren att. Och hvis du spyrst söver från folk i dag eller lagfröjningar som har granskat lagsöv och du spyr, jag måste säga kvar du spyrst i färgen USA eller Europa säger kvar det största justitsmål i hemsövande så vill jag att de allra flesta säga Dreyfus. Så nu vidare det här. Söven är största justitsmål. Det var jöden som blev dömd. Israel kan ju sökas i en politisk gång, i en kulturell gång, eller mentalin, och kan också sökas i en tjauskapelin tötning. Det finns ju en andalig vinkel till Israel, men den sekulära hajmen skiljer sig. En spurgade mig en affär. Så jag säger, men hur spelar det till att jöden bör släck för filter? Jag vet inte om det är för gåtingen och förklaringen, men jag tycker att om jag är det, förklaringen är andalig. Och det är inte något som den värstliga heimen kan skilja. Men kvart är det som ger Israel till något särskilt med den tjauvarna. Den förklaringen är andalig och det vill säga, vi kan säga att förklaringen är som så transcendent, men som ligger utanför det som vi som människor vanliga kunde gåtäga som naturliga förklaringar. Låt mig tänka då om naturliga förklaringar och så det som vi kallar för transcendenta förklaringar. Och i juni man i fjör så var jag kommande in i Köpenhamn när jag där. Och jo, det är det med vi här. Det fyllde Dannebrog, det fyllde 800 år. Jag är inte där, jag visste det inte är det, men det fyllde 800 år dagen för att flatsch till Taimon var blivit till eller vad det är. Men de kallade det inte historien om Dannebrog tillbud, de kallade det myten. Då i 1219, då skrutsades danskare i Estlande, i halde konkurren av Valdemar, och det var ju ett skruts som hejde, som man säger, ett religiöst formal, som det som en gång var ta i tygne.
Og kongren sier at under bardianen så kom en duk ur delande nere i himmelen. Han var reier og hadde en kvitt en kross. Og en rødt kom som sier under hesen fletje skal du sikra. Så kan man si at passar det her. Er det satt søvelige? Under alle omstående, årsryggen transcendent. Det vil si at hvis jeg hadde sannhet som hadde vært en årsrygg utenfor det som vi mennesker igjen naturlig kunne forklare. Om det så gröna männa Pluto eller att det ofåare eller vad det som det kan inte ta flätje. Vi kan bara säga att det här ett eller annat som ligger utanför. Och så överfröjliga kan man omgående godtäka näka som utanför eller som transcendent. Det vill säga, hvis näka här en transcendent årsök så är det inte godkänt att vara sövliga korrekt. Det vill säga, teg då en sövliga kälte och läser om en man som checkar vattnen om och som gör vattnvågen och som dag var gräver järlagt och rörs upp att det tredje dagen så ser söver på en av ja men hade är transcendenta orsaker in i mynten att han leder sig inte göra utan naturliga när vi sätter ut av kraft och annat kommer in och det kunde vi inte gå ut om det fattar gärna tryck på att han så det är viktigt att man skiljer att Samson som danska flagget fyllt i 800 år så fyllt det förska flagget 100 år om så mot dig. Og så var noen som tablet til noen studenter i København som tog seg sammen. Nå sånn at Nøytjane gjerne ville ha et førstflagg, og Jens Lisbeck hadde en kattel, og Oliver Lisbeck som teknet i det første flagget. Og en kvite duker i Reien Kross i blodet rundt, og det flagget henger i kyrkjen i familien. Det vil si at det nok autentisk søvelig og korrekt, og her er ikke en transcendent årsøk til det. Så det är viktigt för jag också är som tar ungdomar som färre in och läsa av universiteten och mina och sådana att man dör att skilja till att cirkulera mindset som man lever i. Och i 1922 tar var det en kändare allsmär som heter C.S. Lewis. Han är vid ateister när han var och han var tröttare och han dog inte switcha till helt så han släppte sin ateism och får ut i näka som han själv kallar för över agnostiker. Alltså från att vara en som är nog där god vara bara en som säger I tycker vi inte vi är nog där inte det något som säger är void och man void det till det inte att jag säger att inte så nämns som att vara agnostiker fast man tar en som ska präkta till det man inte void. Så här levde Lewis 2 år ut som agnostiker och han har också en vimman som är Tolkien. Och det är ganska löj att männen var så goda viner och tar prata och nästa samman till Bayer har skrivit sig in i heimslitteraturen. Tolkien skriver Lord of the Rings och Lewis skriver i Narnia. Så ena för att ha spaserat och så kom det att ta som uppröstning Jesus här. Så säger Lewis vid Tolkien, och man siknar värde med Tolkien, uppröstning är en myta. Ja, säger Tolkien till en myta, men du måste minnas till Guds myta och hon som motsätter människans myter. Så att jag för Tolkien var transcendenter orsaker ungen trobolagen och det som folk i det har gjort det kända skrifterna och för så vidt ösen Jesus man får en lojta man kallar det searching for the historical Jesus och det är alltså att du får två Jesus här och en teologisk eller bibelsk Jesus och hittar the historical Jesus till och som säger kvart var det så välja som hände tar man ju tid och kvart ötlis i undrunni och iver kraftagjer och allt detta iver naturliga väck. Men egentligen profeterar Isaias tjejen drar fram en undan om Messias som han säger, han öjter underfotler det är han som är fotler av under och teg du tar väck och så hevde jag en ånd tjejter så keep it simple man. Och nu tror jag att han var i Manchester så här en föregång när vi gjorde en konferens i här talade jag en fantastisk ungdomsman John White och så minns jag att som han säger ska du skilja hemsövna så ska han näkra möjliga för att skilja världsövna så måste skilja sövna så att det jödiska falskt till liten till att förstå allt så kontanter var John White. Min personliga vittnesbörd om detta är att det blev öjlig hotig av söv och jödarna som helt unger. Jag var full grej river att tala om ett öjlig omfattande ämne och som fändes i flera tusen år. Jag kände oss en åren till frälsan i Elisda i Lukas 21. Här stände mitt landa. Det skulle fatta han sig om sitt äkna folk, jödarna. Att det sista påskhögtet han var i Jerusalem tar han löj. Han bor i åren och säger det skulle fatta för svörsäk och vara härlöjt till allar tjóur. Det är Jesus som snackar.
Og Jerusalem skal ligge nedtrakket av høytningen. Inntil tog høytningen det enda. Det kan skje som er kontant. Hatt hodet jeg med oss. Og jeg tenkte ofte han blir det til at utelukke transcendente årsøker, og mye når det er lykke meningsløy som en matematiker for det er nok til å tro tabellen. Det er en israelsk politiker sier øynene for, at det er mennesker som kjenner søv og jødene, og er nok til å under, det er ångans sans for realiteten. Under 1973, augustmann er ferdig i første gang i Høydalen. Og jeg minnes det at når jeg virker at han er og tvær ære som gynger i første gang i Høydalen, vi tatt ved nede i bøyen i halde, vi tatt ved en møte i Ebenezer, som var ferdig en spasertur. Vi møtte så en fjøra mann her som er noen grann eldre enn vi, og vi stod jo glad i hjørnen. Så kommer en mer i spaseren og prater vi åkken, holdt seg på åkken, og ta med han kallet seg Svenning Galofte. Vi pratade så vi Svenning och så säger Svenning how did you drink coffee mom? Jo, det var ju vande man blev bjär så bjär så spontant kaffe. Han kände han ena och han kände inte och en trutjar som var sin drink. Så vi får ner lyssens tror och Emil så brukar göra kaffe och Svenning var blöjor och tojor och prata i neck och såna gam och ta visst han skulle vita att jag kom in här så att han skulle vita kvar väl och vita kvar väl jag är ju vän av Björfalken som är ju annars kvar det är men det han gjorde alltså svänning så men det ständer att man ska vara just att bli man riskerar att få anklagad till justice som vi ska se efter vi uppför det också som anklagad så vi måste lägga som fortälja och jag fortalde så jag var klackskinger och men i familjehavn fortalde kvar måste man vara oj ja ja så Svenne så har vi alltså han där flu på en med var bara så tar han till den nästa men vad som minns det är för att kvällen om upp ju alla syns det att det är att Svenne säger att han har haft en störst upplevelse några månader fram runt han har varit i Israel för första fjärde liv. Och så grät han sin fråga hur han har upplevt han tog den just ett extremt starkt intryck av han och det var att en stor pastor i Israel det var att salen var ett där nere det är alltid man mest gott av andra. Han får förklara den kvartionen och jag är en sån lust det tror jag. Alla detaljerna minns det inte men jag minns det att Arne först där så tog han Bibeln och för att läsa för Jakob och jag minns att han läste ur Ezekiel 36 kapitlet om folket som har överspjatt om alla tjauer, om ett land, om färden om ett land, men som har kommit hemma till sitt egna land, så ber han en bön, och han säger i bönen att som, de vita, som vi vita sin herre säger han till heimren är pura starblinter i fyrs ner. Detta minns jag var 16 år gammal i Tjejefjörd Arsjöan, och det gör det intryck. Svenning har länge glömt att det här men jeg minnes det, og herre minnes det. Det er det viktige, Svein. Takk for vinnerlig, og jeg kan ødelig så her. Og i 5. Mosebok 28 leser vi om avløyngene er av ikke å fylte både gods og kattle gods. Det er således at Abraham er kattler av god, han har tve ting som god sier skal gjøre vittig. Jeg skal gjøre det til et folk, og jeg skal gjøre det til et land. Først skal jeg gjøre det til et folk, så skal jeg gjøre det til et land. Hvis det faktisk ikke godsfolk og ganger godsløyer, så gjør det landet ikke mening. Landet blir bare en plattform for avgod av dorskene. Og det egentlig det som han sier, at hvis det ikke ganger ut en fotospår eller fylter mer løyer, så sier han, så skal jeg spia tikkene mitt enn tjauner, heter det altså, og i Mosebogen. Jeg skal spia tikkene mitt enn alt folkesløyen, fra øren enda gjerrene av døren. Og her skal du dorske ære godar, som første to eller fedre tøyner har kjent. Og mellom hese falskene skal du ångan fri hava. Og til just det som antisemitismen, som dreifosgølan og alt det for at jeg setter meg noen dag inn og leser om jøda for fylkingar. Listen var så lenger at jeg ble trøtt til endan. Det var helt avhuggelig. Vi færa tusen år atter, og vi leser om krossferierna, vi færa til svarte deg i Europa, og i 1300-tallet tar jeg kanskje 40% av alle falskene i Europa døgn. Og årsøkken var øyelig anfalt. Jødanner hadde forgiftet drekkevatten i Europa.
og negra dem blir tyknet, de blir brende livene og så fremme. Altså, det en blåslov i Europa, alt som det. Så sier jeg som, ok, men hadde det vært mye ålder, hadde det vært tamerskattøyen, hadde det vært en opplysning av tøyen, hadde vi blitt fornuftig og civiliseret, men vi er ikke nødt til han, og utkjent av 800 år, og ikke vi ljøter enn akkurat det. Alt annet utkjent. Og omgås han verre enn i tøys såkalt kulturkjøven i Tyskland, som fostret, som med at som Luther og Goethe og Schiller og så, og bæger stora teologer och stora mentorer med egentligen kunde hon ösna fasta en man som Hitler och som är ansvarig för drapen av 6 miljoner av jöten. Det är hänt i åkara tog. Så jöta antisemitismen hon är demonisk till den enda förklaring jag kan se om henne. Medlen hese falskene säger att jag ska ta omgång fri här. Men så säger han vidare i 13 kapitlet att är det här ute og venda vi til mun og råpa til mun. Omtid så rikjen bostitt, lykka til enda himmelsen skal Herren godtun sauna til saman og færa her etter ter, og Herren godtun skal løya til land i fædra tunner 8, og to skal teka til og jag. Henta søvann så vanlig fyrir en etniska balk, eller fyrir en tjau, at det ungen naturlig forklaring som røkker til munnar ver, hon transcendent. Allt som hör aura går mig ofta för det var vi tar man tossar om tan kristna mannen att man kontra jødanna till det som man ofta kallar för erstatningsteologin. Alltså Gud kallar ju Abraham och säger vi han ska göra till ska och i avkom till skulle alla rätter att göra en vara signa här. Så Gud valde ikke en av kjøret for å signe henne, og så glemme alle ære, men heller å gjøre henne til et ambo og en kanal til å kunne signe alle ære kjøret av hjørnet. Det signing Abrahams skal røkke til enda gjørerne. Og til det hun gjør øsene vi åkken føringer. Erstatningsteologien har ofte haft dette øs her. Israel rake av gode, og til lykkes som hentan av kjønnelige kjøren som øyder Kristi likam, eller menigheten som kom inn, og hon har tidsit til rollerna, og så alt det som hever jødene gjør til bare livet og færre og ivesteg. Erstatnisk teologien ikke en absolutt sannhet, men det kanskje helt ikke noe låter et likt. Og til aftan problemet er ikke noe kort til det ekstrema, så hoppar kjeden av tjåken. Det en sannhet vi modifikker sjøen. Det blir ikke til at trykker på en absolutt erstatningsteologi og samståndes å lese rombrevet 2011 via en nøklunda, 18 sinne. Det går så mye mening. Her tenker han nekvar mentor Paulus og bruker flere metaforer, og han tås her om til gåa oljetræet. Og så sier han om dette her sanna og gåa oljetræet, så sier han nekvar grønner vil ha brottnar av. Och så först du efter en vittlån oljekvistu som kommer som är längt väg. Och så teker en gröna av en vittlån oljekvistu och prövar att prata om att få gråa sig i ett oljeträ, ett gåa oljeträ. Och träet teker det till sig. Så säger han, hvis roten är höjla, ja men så är grönarna östen i höjla. Och så säger han, det är inte grönarna som bär rötena, men det är roten som bär grönarna. Och roten till nog sattmalarna och till lyften och allt det som till det som ber. Men det var vittlar oljekvister över gråorsätter och i det sanna oljeträet. I rådan höjlar vi grönarna där vi, men om nu näkare grönarna var brottnare av och tog en vittlar oljekvister var gråorsätter i mittlen tarra och fäcks parst vid tajmen och i råd och i fyrt i oljeträsens så råsat här icke emot grönarna. Rosa där som mot grön, kvar grön jag. Alltså kanske där som blir brottna. Och om du rosa där så är det inte två som ber rotna med roten som ber te. Och så säger han, "Du vill inte bröva till stor ovetande om ett landarmal. För herring är kommit över Israel, för pasta Israel, inte hötningarna kom in i fotland till alla. Så ska allt Israel vara frälst. Du är frälst och frälsaren ska komma och få borster godlöse till Jakob." Så till öjliga nekvar avbändningar och profetier och nödja det som inte om till att god ösning vänder sig att det tidsut görs av folk. Och till er, ja, hade de bra i ån.
og Korintbrevet og så videre og så videre. Så det pura greit at han ekstreme erstatningsteologien av jødene er de fine reger god. Hon helder ikke god fra Eile. Hon helder ikke på lengt og ifra tog. Jeg kan tanke meg at jeg finner det når jeg på skjermen her. Hvordan gjør det her? Vi der? Starta. Kvi heldur man høgtíðir. Jødar heldur høgtíðir, Gud gav dem en høgtíðir. Og þær er beskrivað í 3. Mósebók 23. Áttu tosa man. Fyra av Arnon skulle de göra av oss ting fyra. För vi glömmer som människa, vi glömmer för att minnas, för att kunna minnas till något som vi förstår göra. Och ösne tycker vi att högtunna har ett profetiskt ting på att pojka ösne av något som har framtiden för. Guds år är alltid två i ett. Det är en samma som vi har högt över svaren. Det sker alla vägar och så. Og til så øyne nekker jeg som har dobbelt en tøytning, det kan enda ha, en profeti kan enda ha, tror jeg dobbelt hvis det skal være på tannmaten. Så tar vi jødene helt til postjer, så tar vi der og gjør det til så løs som Herren har i fyrskrivet, og vi vet at postjerne var ikke innstiftet her og i landet noen. Det var ikke i landet noen at det var helt til de første postjerne, men at de første postjerne ble helt nær i Egyptalandet. Da pågår jeg etter av utfriandene ur Egyptalandet, og frem etter så pågår jeg da til, så pågår jeg da frem mot en nekst større utfriand som hever i Jesu Kristi offerdeie å gjøre. Da må ikke flere. Hva var det? Regards. Vad ska jag? Jag kör att tälta in fint. Ett minnes om utfärna ur Egyptalandet. Johannes 8:22. Nej. Johannes döparen pojkar av Jesus säger hick lamb Guds som ber sin timesins. Det vill säga att passionar är inte enden. Passionar är i verkligheten början. Och frässan är inte enden men början. Och här säger Herren vi fastje hesa manar ska vara att han första manar ska tecken. Vi hesa manan ska är börja ska tecken. Ja, då har jag egentligen en religiös kalender och så har jag också en civil kalender och så. Civil börjar faktiskt att ta kända manar ett land för tolv till alltså hesa manan då har vi
lúr högtíðir ner. Så man kan på en måte sammanlåknande vi åkara måte halta högtíðir. Men vi vet att det är jólen inte åkant. Det är fett alltid bestämt av datum. Till 14, 15 och 16 december. Ja, medan postenar och kvittosunnan fettler inte alltid på bestämt av datum. Det kan vara första lite maten för jaundördag. Det är några vi manarna gör. Och faktiskt är det akkurat det samma som händer här. Det är så jödiska högtíðir som tar helt där är inte helt när akkurat på samma datum. Kvarstår. Men högtíðir hava ett här och så här det sen ända mal att fast ju av så tjur är någon ska ut och göra några ting så läs att ta kan se vi in till dem ta minna sig av några ting som ta uppleva som ha ju först vinna göra. Det som man ska vara ta första chatiko. Vi får vi är till den nästa projekt. Vi tar högtíðir hina ausurga breja. Det stender i Lukas 2:21 nu lai til högtíðina ausurga og brei som kallas postjer. Så egentlig sier Lukas at det ingen finner samme navn hese at det högtíðin som kallas for högtíðina ausurga og brei. Det som hun tykker med ølendegg tar i sin begynne leset her og granske og gisner til hvordan myndene av Jesus kommer fram at la tøyna. Det är fantastiskt att huxa så här att hur kraftig och stark hon är. Jag tror inte ofta på en sån här Emmaus-vandrarna som av Jesu upprösnar dig för om kvällde ut till Emmaus och han kommer att gänga sig av utan och tar äckliga sorgar på honom och var tjätter och fortalte honom det som har hänt och vi vana av han var han som skulle ändra sig ut sen. Men om han alltid är det så tror jag inte det är erfarande så passerar han lite. Till lydde huxande och tvekjast att tryggva öllum tog som profetan här var tala. Åtta Kristus och Kjalluja till er och så färre in till dördsynna. Och så ständer det. Han började vid Moses och profeterna utlägg fyrtan allt det som var sagt i skriften om han. Och tar brågan så kom in och vi känner sövna att han bredd brejet så blir eget tar han lätt upp och han kilt och tar sig att det brann inte hjärta och jag tar han lätt upp skriften här. Och sådär så är det att han visar ner. Tid rannsäka skriftena tid halta tid av ävet liv utan men tär till alla om mer. Du måste inte äta surga brev utan surda inte i skriften att vara mynd av synd eller att du som inte var rönt. Du måste inte äta surga brev efter att vi påskar landen och tjej där ska du äta av surga brev nejar brev och inte surda inte man finner sig där. Faktiskt smakar det av surga brev inte själva väl. Och det var inte så jag gör det vanliga, inte åt och surda, jag gör det där. Men akkurat i hela DNA, så åtta DNA, och det påskar högtun, och det högtun, så allt surda gör det. Det skulle inte existera med det där. Det är en stark symbolisk tutning. Och Paulus uttrycker så, han säger, rätt sig till bort, det gamla surda, det kommer att nytta, det är ju åsurga i påskalam, och det är driv i Kristus. Lät jag åkken tog i halta högtun, inte vid gamla surda, och jag hällde vid surda, önskapar och godläs, men vi åsurga och brej, reinläggs. Och samdags. Vad är så surda? Vad är så osurga jag? Det är inte på att fylla åkara liv. Det är alltså inte att strämpa efter att leva ett höjlagt liv. Så när han säger att han som frälste åkom och fyriga åkom synder åkom han frälser alltså från kraftsyndarna genom kraft att leva ett osurga liv. Annars var surdag pura vanligt med ljötar, men det här är så högt vi skulle ta bostadsbeinast. Och smackaren av osurga brej, det är det vanliga surga brej, men det här är det ändå av det osurga brej. Ta det tog det munnen och smackade det, så mittet är det annak. Ta fingret det in vid smatchen. Det är inte kommer att få en båskap inne på. Du kan få en båskap inne på han med annat, för det ger några ting, akkurat som vi ser, vi kallar sakramentet, när man får hur brevbrötning och så vidare. Du fastnäger in vid det att du gör det. Och det är faktiskt detsamma som du som Herren gör det vid Israel. Vi ska ta en paus och nu vill vi ta bara. Skifta ena för det här. Vi tar den nästa. Det är frumgrå och högtun som hänger samman vid påsk och högtun och högtun innan avsörga och brev. Vi skulle bära prästen första bonti av hästetikare dagen efter sabbaten. Dagen efter sabbaten, påskon.
Og hva det for en dag som kommer at han har vik og sabbaten? Det første dag I vikene. Og hva sier det akkurat begynner? Vi vet at bøyner vi kvart ut etter. Tullja og løsningen, første dag I vikene kommer til grøvene. Og dette aprilmannen, dette romvare, og det var ungen, som man sier, det kottene som var høyt I møten, det var kvøyte, men det var ikke kvøyte byggene, byggvita. Det var bygg som, det var det første som vokste, det var bygge. Det var ikke akkurat det beste kottene, eller det kottene som var høyt I møten, mellom jødene. Du tar fyrtrektet da, fyrtrektet kvøyte. Men bygge kanskje øyne av mynd på Messias, som ble sett I lagt. Vi råkna av ham fyre ungen. Sötten I hästa av dig, vindbär, frukter, oliven och kvite. Så läs det här. Ritualen som prästen gör till första dagen I viken är att han svartjade I aktier. Han tog aktier av byggen och han svartjade det över akren. Det var egentligen en siktning I den inhästning som la fyra framman. God siktning skulle kvila till hästen som kom. Och aktier til Guds verk bortstår av menneskene næst rysjon, at aksje noe som god tilskap. Og fromgravhøgten tåser øyne om til at alle fromgraver hører herren til. Det skal være herren og en halvgaver, så det det alltid være fra alle tøyene. Året tøyene sier, herren vi to øyer, og vi til første av alle grøye tøyene, så skulle uthus tøyene fytles av iuflå, og vunnbærer løven renne det av. Og person tøyene. Og Paulus sier I 1. Korinth 15:20, men nu Kristus risen opp fra henne deg som fromgrauren tarra I sånne Kristus fromgrauren tan oppreisen som han fikk mot æsne hava lot og I sjål. I halde jeg stedt ikke her, eller vi får tegna pausa. Takk for det. Ja. Hvis jeg vender, etter til Ivelid I høgtíðin her, så synes jeg dit at jeg begynner ved å si at som er tog som tjej og som er tog som trutjar høgtíð. Det første trutjar høgtíðin at her henger sammen og det at det sørste trutjar høgtíðin. Men tannet min, hun til en, som man sier, en isolerad høgtíð som gjør tannet høgtíðin helt skulle läsa centrum högtiderna så skulle det läsa 3 Mosebok 23 och kanske 5 Mosebok 16 för att näkva vita om högtiderna och det här så att ett ändamål du gör det när jag först ena så är att först som tog to man säger learning by doing som man säger to lära till näga to fäxa näga in vi att handla på tänkte så är det just nu vi går through it Tjej viker gynker fra påskadena, holdt trus det jeg skulle telljast, så hyldet der viker høgtina. Og det var en høgtid som var hylden fyrir jeg boa, det større enn innhestingsna. Vi vet at han har hendt den høgtiden her, så gynker flere måneder her jødanne slett ikke saunaist til alt det halde høgtiden. Man sier også om disse høgtiden her, at jeg ble vanta at alle mennesker I Israel som bor I en avsett avstand fra Jerusalem, at de kom til Jerusalem, og I gosset så ble det vant til at alt mannkinn kom. Kanskje ikke alltid lukket nevnt til kvinnen å komme, men det kunne ha haft sunne årsrykker. Så vid videre øyne fra Nødvendig Testamentet, derfor jeg kom inn på 17, at Galilea tar fjeres øyne til Jerusalem, derfor jeg øyne kom inn på, til å halte høgtene. Selv om det ikke så øyelig lengt fra Nazaret til Jerusalem, altså fra Galilea til Jerusalem, kanskje holdt 200 kilometer, og det betyr ikke nekt at man I Israel det, hvis man var ferdags der. Det kanskje køyre på en rundt og stått at du. Men da du ikke kunne ferdags til en kjøyder enn et eseljekk, så tok det der av ferdags holdt 200 kilometer, og du gink. Det var det vanlige, at du skulle genka Atlantoren. Da stendde jo apostelsønt vei, da I kvitt som der kom, så var det alt sauna I ene sted. Så da stendde bare at det var kvitt som der, og det var en høgtøy, og det var en vanlig høgtøy, så det som jødisk høgtøy. Og det var nek folk I Jerusalem, det ferien, så som det. Platt jeg vera, det store høgtøyene I våren. Det som hendte
akvitsonni haldi eru áhugaverð samanborda við frumgrávarhøgtíðina. Frumgrávar eitt simpelt. A presturin tekur eitt big axe av a big cotton og svatja eitt altså. Tað er alt upptøyligt út. Men tað sum hendi við av vikuhøgtíðin tað at at har bauðu fram matoffer og tað var brei bakan og fúnum mjøli. Og så stendte det også at det var bækket ved surtøy. Så kanskje anker dere, nå, ha, ha, hva hendte det? Nå kunne surtøy komme mellom de nere, så var det ikke veldig viktig at det skulle ikke være noe surtøy. Men hun minnes til at tingen symbolsk. Alt jo egentlig symbolsk. Surtøy var ikke forbøyet. Det var bare hans det han her, det skulle vekk. Og det mest dør det der smakket er det. Her mangler jeg nærk, altså. Brei heist, han smakker som det. Kan jag skulle ta. Men den grundläggande månen mellan att bära breje fram egentligen till att hetta är näka ett offer som manna hand till vera. Fullt mjöl kommer. Du kan inte vara ute och sänka ax eller hästa kott och så fart du fullt mjöl automatiskt. Det ska näka tid. Det ska mälas. Och så ska det bäkas och sådana grejer. Så här är manna hand då. Men frumgrauren axe som går fram till var 100% Guds verk, ikke menneske har norsk vittet. Og det just det som vi til fullkomne offrer noen av Golgata, det utelukkende Guds verk. Det egentlig et annet offer bor fram av Vigohøgtun, som symbolt peker at halt ærestene, det det offeret som to og Guds ord tåser om at bære fram liggende, som en livende høylagt og god og damlig offer. Det är andaliga gudstyrkan tickar. Och till sig att breje som är samma sätt av nekvonkottnen och emalien är östning av mynt av likamnen. Och det är bara att surta sig så är det tecknet på att det är vi är människor, vi är omgående syndafröj, vi är aldrig fullkommen. Så surta sig har finnit livet till att slåpa in här. Hvis det skulle vara helt utanför så hade det inte en livande chans. Och fullkommen vill jag alltid vilja. Så mynden otroliga stärsk som vi tar av utifrån skriften ner. Och breje var svartja, akkurat som frumgrönda svartja, så blev breje svartja och ta boa i ösen från en av de stora inhästning. Och i mynden har vi tås all vigghögn ösen om hela i antan, om antans önlöga och friarens band. Kvitt och sådana boa från tänas hela i antans och till stora inhästning nu. Som ständer för framme. Och vi vet att jag nu gick en rumtog i kalenderaren och jödanna. Här är inte en högtog värld, inte värld. Och också har vi östnade profeter som kan säga att efter att Kristi menighet eller samkomma blev född av kvittu som den så är det inte en rumtog här god till att hästa in som har bäget av jödanna och av högtningen. Månader gänga. Det bara tilltjän till jötunna ganska och i tog perioden kvar och i tar skulle passa marscherna så här att de ska färra till Jerusalem och tog av tog. Här hade de fri. Så det tog oss time out. Nu är det inte nöjda färra till Jerusalem. Det var inte alltid förrän du komst in i kända månader. Ta hem till näka. Och det är lor högt och in. Som vi då läser om börjar han första kända man. Ta börjar ta civila arka jötun. Och han då högst med den första den Trimon Suste som fätta samman Lorhögtun, Bauderhögtun och så det Suste Leyvsalahøgtíð. Han Lor, då är det blåst en Lor så det tecknar på att du kattlar fölkje samman. A blast and lure kräver en viss fruma. Man ska vara sin du. Man ska ha dörvet till att göra det. Ja. Man ska tåra att göra det. Så bläser du en tjofar så hör du det. Så vaknar folk och just kvar sker det. A lure högt en blast och dörr i två lurar. Så här är en dubbelt tötning. Right? Och jag ska vika er öjla värden för in och vara dogmatisk och begynna för tolka och så vidare och hur allt ska skiljas. Men det här är näka profets vi att Gud vill samla näka. Och då ständer han ska samla allt att i Kristus. Minnas det att
Jesus säger och Johannes tutsju när han tossar om hin goa hiran. Att säger en höjr säger mun höjr rödmuna. Och jag känner han och han fylltje mer. Så säger han enastan ut i samband I har en annan säg som inte höjr till detta säger hos detta fylltje. Ösen han säger ska jag tacka mig av. Och så säger han och det ska vara ett fylltje och det ska vara en hir. Alltså, vi låter ner att det är som det är två säger hus, att det är två säger fylltje, visst som kan säga det så. Men jag ska tacka mig av det och så säger han, så kommer en dag att det ska vara en hir och det ska vara ett fylltje. Det är alltid det som vi har lärt i Nya Testamentet. Att Gud ska salma allt i Kristus. Bäge, jötar och hötningar. Två lurar, ja. Jag vet inte vad man ska säga, men det är inte en evig om det här. Att det händer en samling i det. Jag nämnde Ezekiel 36 och Johan. Och hällde man fram och läste Ezekiel 23. Så läste de om det där i bönen i delen. Det var skelett, det var det i bönagrinder som låg i hulter till bolter. Och... Människosonen är säkert att profetera i den. Så började dessa bönagrindarna flyta sig. Och så kom det samman. Och så begynte det att vara en skelett som kylvar. Det var sett samman anatomiskt korrekt. Så, som du hörde. Och så kom köta, så kom hållt av den. Och, men så säger han vi det. Men det var alltså ingen antivit. Så måtte han tala ögonen för att träd. Så kom antivit. Och jag nämnde att det är 20 månader att ta som Israel och genom Ventunalin och en tjauskapalin och så ösni och en andalin tötningin. Det är det som Gud vill till att göra det till ett folk. Och ett folk blir man inte för att man ständer i rätt och samband vid sin skapare. Men i det är den värdelöjtje att det gamla Guds jöriska folk är i det sauna attur i sin egna land. Så det är också luraljö som har varit. Och det kommer flera luraljö än. Och som hände sist i åren som är mest svärt är det här. Det är omgående kommande så nekvar jötar till personliga trygg av Jesus som messias som det hände sist i åren. Och nekvar, öjda nekvar att han vittna och fortälja till att han har upplevt även naturliga ting, alltså drömmar och sjön och så som har gjort och lett här till frälsaren. Luren kallar folk tillsammans. Han ständer östens samband med upprörelserna, med upprörelserna krafterna. Vi vet att det här att han ständer en upprörelse framman att Jesus kommer efter vid hans sista lor, alltså vid passiongods. Och det som dig är i Kristus skulle först tro så ständer. Luren vet er ans, plurve, det är en stor lön och ständer, skriver han. Tutsi det är att han har lorhögtun för att det första kända man följt att tutsi det så har vi båda högtunna till en särlig och till en helt särlig högtun som vi vann över kallar för Göta kallar för Jom Kippur. Det var här som den under 1973 av Egyptaland och Syria, Lubia och Israel ta vi nekvir Göta helt fru och var i synagogerna ta blöd och alla öppnar av Så det är mättes som så att han har rabbit hjemme att Jom Kippur det är ta er Israel mest sårbart. Och det är alltså rätt. Men det är också saken kvärt hänt jag Jom Kippur den. Ja, hovsprästen får in det allra högsta. Kom och bära göra ena från Arie. Och det gör den Jom Kippur det är att det stora båda den. Båda den var inte som så under Gleis högtöj. Det var en högtöj till minnes om sattarger, om försoning av synd. Är god hej till människor till sin till tröst för det här att det var syndare. Hvis vi läser Isaias 3:3 jag vet att faktiskt Isaias 3:3 det blev uppfyllt vid Jesu deja och Jesu lojingo. Det är rätt men jag vill passa mig att det är bara en pastors uppfyllning. Läser du I Isaias här bok kapitel 3:3 så sägs det att i verkligheten är det en tjej som tåsar och hon bekänner, hon jottar. Så det här var också om det.
profeten för att säga profeterar om lojingar messias här men egentligen sätter profeten sig i första person och attäcker sig rollerna att tala väckna tjåerna Israel. Och det som han säger till Soljavande, han säger han rann upp som vägplanta för Asian Hansara som rödskådor torrar gör. Så ständer han var inte färvor och hej ångatord. Vit, jag kvar är det här vit till tjåen Israel. Vi såg han men han sa inte så ut att vi kunde ha tockat till Hansara. Jag tror att äcka var Johannes 8. Han kom till sitt äckna. Men hans räkning tog inte emot honom. Vannvärder var han, folk vände sig bostad från honom, med vår fotlera på innan och kunde ge vid tjoko. Han var som en och i folk fjallar andet i fyra vannvärder. Vit, lägga mest. Vit råknar han för ånds. Hatta tjeck, bokstavlig ut. Nu kommer bekännelse. Men. Så jag kan säga, vi misskilt det hela. Men det var sjukker akkurat vi han bär. Det var pynner akkurat vi han leie av seg. Og vi hilt. Vi bytla jokken inn. Altså vi levde jo en illusion. Vi hilt han var heimsøkt han og støtt han. Og plava han av god. Det var det. Gjeng forboi. Og typa krossen og sætti. Kom nere av krossen og vise god leggen av god. Vi hilt han var heimsøkt han og støtt han. Og plava han av god. Nu kommer en ordelig bekjennes. Han var særde for brot akkurat. Han var sårad för misskyr och okkara. Straffen var lagt av han för jag vet kunde jag vara fri. Och vi sa den hans herra är vi grött. Vit viltest ödla lag som säger vi vände oss om kvörsen vi är. Men herren lät falla han kylterna vi la oss om ödla. Han var ödla vid färren och han bär till stället. Det är egentligen en tjau som bekänner. Och jag tycker vi har att den stora båtar högtugin ligger för framman ta och fölkje fyrir a suttja og bekjenna a suttja hvor Jesus var. Dei sungu det hegan inn i Jerusalem signar vir han som kjemur i navni herrans. Og det var en kjente påskasalmer som var vanlig a sunnjen til Jötmon. Det sier, var signar vir han som kjemur i navni herrans og en messianskur salmer. Og Jesus finner igjen i tempelen a læra og faktisk vir læra hans her ikkje vel motteken. Og så leser vi det om at Det syste han sier, vet jeg, Arna fer ut i tempelen, han sier, Jerusalem som dreper profeten og støyner i tør som du sender til tog, og så ofte han vil ikke savne til hun. Og så høler han savne unge sønner under vansjen der. Så sier han, huset ikke skal ledes øye. Og så sier han, fra hese stående skulle det ikke suttje ham i atter, for det sier, signer vi han som kommer navn i herrens. Punktum, så fer han ut ur tempelen, og han sier, omgående framfor Israel allmänt atter. Altren. Han syste i åren. Nu Eliot, Det är för omgående till så mycket att det finns att säga signar över han. Och det är för att jag säger en del. Och det är det som händer för framman. Det kommer inte till att efter uppröstning Jesus här. Det har vi ofta en ontrömning över. Han åpenbarar sig omgående i allmänt. För omgående i en tempel. Peter säger det i apostelsövne. Han gav sig att åpenbara sig för, inte för hemmen, men för åkken. Vi som åt och druck, sa han vid honom. Efter att han var risen upp från en dag. Han åpenbarar sig bara för Lærersvær. Og ta med hele av. Så Bøderhøgtíðin er en utrolig sterk høgtíð. Selv om det ligger satt der i deg i Kristus her i forstående, men det heter et erkjennelse til det som går opp for dem hva det er som er her. Og i 17. Korinthbrev 3 i 14 sier Paulus om sitt egnet folk med sinne tar av herst, og lukket til hendet det her var det i 4. andre når vi sammenlegger til en gammel sattmann Vær lysen, han som svinner bort i Kristus. Jeg er enda i det, han ligger etter i hjertet og tar i Moses. Vær lysen opp. Men, ta vi til å vende vi til Herren. Vær til som etter i ligger tidlig bort. Og så kommer vi til det siste høgtøyene. Det er den langste høgtøyene. Og det var altså en all-inclusive høgtøy. Med en bøderhøgtøyene var en en högtid som var mest av enker och ivan och sorg och allt det som omvändelse så var Leyvsalahøgtíð en glädjens högtid ta färdare då och ta gör jødanna än i det. Jag var en av er i Israel och Leyvsalahøgtíð jag har inte varit så ofta men jag har varit så tjafär
Og vi var I Israel for 13 år siden. Jeg var Svenning, og vi var I Leyvsalahøgtíð. Det var rett og slett å oppleve. Bytja Leyvhus, og flytta ur sin vanlige hus ut I Leyvsal, og byggva I Leyvsal. Vi kom alltid til det her, vi handlet, vi gjerne noe som utom det almindelige at du gjør, så lærer du noe, du blir myntere av det. Altså, for sikkert det hvis alle føringer, og innenfor om året skulle færre ut, og ut av husen ganske, og bo I teltet, og gjerne vik, ikke sant? Det vi det mest at det var et brot vi tar almindelig, daglig rytmene, det synes ikke alt. Og det var egentlig det som hendte av Leyvsalahøgtíðina. Det skulle minne dere av, først og fremst, at det var fremmede, det var pilgrimer og utlendinger av hjørnet. Det minnte dere også av at forsvaret dere I øyemørsene bo I kjeltene. Kanskje også at patriarkene, at atterfedrene, som det stender I Hebreerbrevet 11, at Abraham, Isak og Jakob tar bo I kjeltene, hesser apostlene, eller hesser patriarkene, tog att ta vant av oss där igen som har fastan grundvett och för byggmästare och skapare är god. Det är så här en fantastisk. Jag tänkte ta I värre här för 13 år. Jag hade stått och upplevt här I färgen och då. Vi vet att när vi sen om alla värdena är faktiskt börjar att halta Leyvsalahøgtíð och östen kristen. Det är detta ena sätt av de tre med större högtiden som omgång det blev parster av tog kristna kalendern. Hon sjön tänkte att lura den och båda den ut att hänga samman. Det var glädje, det var samfulla, det var frier. Högtun era mynd är en bylad på att det är vi kvinn och profetiskt talar mest om fria rydse messias här. Öll bäjhö och la glädest. Det bo I lejhusen. Och Johannes 8:14 ständer. År blev byggt, blev hållt och tog byggt, tog bostad mitt lakarna. Sagt, the word became flesh and tabernacled amongst us. Det stendig jo at Gud ikke bare gjelder menneskene, men Gud bostav. Bostav henne av I Gud, og her nere henne av I armar. Så dette sterke sætjer. Jeg har også møtt I samband med vi Leyvsalahøgtíðina, stendig jo at Det fallt ju hevir Babel och Hjärsvar för det hemater och Nehemias lät det fallt ju hem och prästen Esra blir lärare dig. Bojen var avbränd, templet var nyrivet av dem där gamla. Det rönt jag byggt ett nytt tempel upp hade som bara var en viffanlig att hur som det gamla hevir. Men så god att vitja I fallt ju. Och ett mörstersvärst I Vi tog som hände vid en hemisrui till att ta för att hålla Leyvsalahøgtíð. Det ordentligt intressant att läsa. Det inte sjönaist atterhövdingar för allt folksyns till Nehemias 8:13. Och levittan till Esra och hennes skriftlärde till att få göttlare greja till som är lovandes stå. Ta funnet att skriva lovande I Herren I Givet Moses att högtíðin I en kända manna skulle ushölds men byggva I Leyvsalahøgtíð. Og at der skulle kunnkjøre og lete boa I allum bøyen sunn I Jerusalem, færen I han I fjallene hente leiv av oljetrøven og vintrøven, og vittlen av oljetrøven, av myrstutrøven, palmon og øren trøven, og I hava tatt leiv, og gjør leivhus så leiv som fyrskriver. Følgje for deg ut, hente I leiv, og det gjør seg leivhus av tetsjon, og I gøren hver av sunn leiv, så leiv som leiv I forgården gods, at hørsene fremmefyr vatsborster, og at hørsene framafyr är framispost. Och all samkomman och kommer vara att utläggen gör det levehus och bo I utheim. Så ständer det här som är öjligt intressant. Hette hade Osas men inte gjort lika från Tolletoi och Josva sonen någon levde ju till Tandea. Och här var överhands stor glädje. Stäckar men det vet man läser att här. Hette hade inte gjort sen Josva levde. Vad är det ni hemma så då? Josva Til Arjen Kongatøyna, for 400 år Arjen, det vil si fra 1404 Kristus til 504. Det altså I 900 år hadde det ikke helt I Leyvsalahøgtíð på enda mat. Hvor det? Jeg vet. Mot på det, at det var vanlig å holde Leyvsalahøgtíð på samme mat som det hele tiden I fjør.
Og I fjör hyllde det andra på samma som det hyllde han förra år. Men nu har det varit I Babylon I 70 år och med heimat. Det bara till att göra som jag gjorde I fjör. Hur gör man så? Om man får läsa på så gör man akkurat att skriva. Hur invecklat kan det vara? Och så läs blev det här. Leyvsalahøgtíð. Det en rättliga festlig högtid jag upplever I Israel. Det tar färra, tar synka, tar ygna. Det minner jag. Det över det som jävlen I Jakon vid ballonen och jag vet inte vad det är. Vi går och lär. Dräcker vun. Vi kvarsen också nekv. Det har man hans handen kjadda mån. Men så är det. Tar färra det ordentligt. Alltså. Om du skiljer att det andaliga tuttningarna av Leyvsalahøgtíð. Det så en annan. Det så jag... Barberer seg her, palmer, eller hva det Hadde jeg så et døm om et leivhus som som det brukte av Leyvsalahøgtíð. Jeg ferdig at tenker lydsende til Nødja Testamentet og vende etter til hvordan det av døven herrens og hvordan høgtíðina blir praktiseret og hvordan frelseren selv fyrer helse til høgtíðina. Legg mest til at du leser om høgtíðina. God sier vi fæltje. Høgtíðir mínar hesar. God kallar det for sunnar høgtíðir. Det var altså ikke mannaverk, det var ikke menneska som åt. Men da du leser Johannes evangeliet som nevner høgtíðina oftane, så kallar han det angående for Guds høgtíð, han kallar det alt for jødanna høgtíð. Postur jødanna var nær, og Jesus fær nian til Jerusalem. For at... Jesus inte kött så vi tar ju fyra evangelier Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Man kallar tror det första för det synoptiska evangelien. En stor pastor tusen gånger fyra sig de tre med första evangelien därför fram I Galilea, alltså ut I norra parten av landet. Så var det allt det vi det Jesus har för fram I Jerusalem. Men man ser att Matteus, Markus och Lukas en för en stor pastor tillborna som frasat I timon evangelium færa fram I Galilea. Ja. Men da det kommer til Johannes evangeliet, ta fer en forholdsvis større parter fram I Judea, det sunnere parten I landet. Og det gjør faktisk Johannes evangeliet interessant på den måten, jeg synes ikke hvordan det forhold I midten Judea og Galilea. Vi vet at Judea tar var helt severa synder mer frammar och synder mer godsättande med en galera betraktad av synder mer som byggda folk och synder mindre civiliserade och maktcentret det politiska var I Jerusalem och även det religiösa så att hade var A och B-borgare alltså så helt I judéer från och en av pröva I Nicodemus och Iran och I Jerusalem att försvära Jesus Så han tänkte inte döma han utan han först hörde så säger vi igen. Är du Galilea? Alltså, hallå? Prova att rannsäka skriften att du sa att det kommer inte profeter I Galilea. Det säger öjligen att det helst om Galilea. Och det passar, läser du gamla testamentet så säger du att de allra flesta profeterna tar kom ur sådana rapparten av landet ur Jota. De kom första ånger, eller nästan ånger ur till norra rapparten som hörde till det gamla Israels rojtje här där nästan bara var godläs I konkurren. Men lagt någon här spöjse med det här att här Jesus far ut och valde sig 12 lärosvagnar och ser ut som alla 12 var galilerar. Det är stort läget. Jag har en för att säga en som sagt här att vi vet inte kvar än Judas Iskariot var släktar möjliga var han I Jerusalem. Så att säga. Det är för att göra ironin fullkomna kanske. Men här ständer det att han får nian till Jerusalem av högtunni och tar vidare åt östning att föräldrar hans här, han var ju I Jerusalem när han var 12 år gammal till föräldrar hans här färdes östning till Jerusalem så det som säger. Och det var att du påska högtunni han rann sig I templet som det ständer I Johannes evangeliet kapitel 2 och att du färdning I Jerusalem har han östning haft samtalen vid Nicodemus och I Johannes evangeliet 3 kapitlet Och så tar Gångers över Fyrus I Jerusalem. Och så fer han åter till Galilea och kommer till Samaria och här har du samtalen vi till samerska kvinnorna vid brunnen I Samaria. Och så är han I
i Galilea. Och så långt i 5:e kapitlet så läser du åter vers 8. Efter detta kom en högtíð jødanna. Inte högtíð Herrens, men högtíð jød. Och Jesus för nian till Jerusalem. Och här där han kommer till säga apostel och kommer till Bethesda hilen och så vidare. Johannes 8 här ständer efter detta färdast Jesus om i Galilea att han ville inte färdast i Judea vid här jødanna låg i honom efter löven hon. Och högtíð jødanna Leyvsalahøgtíðin var nær. Så det var mer hattestigt att vara i Judea. Det här låg jødanna ett löven. Det var mer betryckande att vara i Galilea. Och så ständer det att bortan är tjan och säger vi han. Färre steg till Leyvsalahøgtíðin. Hur gång du här? Hvis du alla visar dig vid hemmen färre så att Jerusalem till här där gången fyrer sig. Och det sötte bortan är att fästa på av igen. Det var en belastning för familjerna. Det vet David. Och ständer det att du tar tro i tjoa. Men han säger, vet du, tojtikar är alltid i hånden. Men tojmoin är inte alltid i hånden. Så förebrar han sig nian till högtíðina. Men att han hade varit färgen, ta för Jesus nian till högtíðina. Leyvsalahøgtíðina. Men han var i London. Han för som i London ständigt. Och falls jag tjekkade i Leyvsalahøgtíðin i Jerusalem. Och löjde efter honom och sa, kväll halda det. Man har färg att komma till högtíðina. Och det tjekkade inte tos om han med falls jag. Men det var bensin. Det är rätt och självande jødanna. Kan jag ta för att säga. Och högtíðin var det i tjejdier. Han visste det var en höjlare sabbat och det var den sista i östnö. Här var en nekvar ritualer som skulle göras. Och ett av dem var ju dricka offren som var borna fram. Jag har lyst till att uppe i tempelplatsen var ju snäck vatten så tar det vanligt att ta för om man i Siloamhilen. Och dra vattnet skylde om hyllen och så började vattnet i procession där ringde skruvgången ner på tempelplatsen och öste vattnet ut här som ett drickoffer för Herren. Det var vanligt. Kanske hävdar han över frälsarens dag och betrakta dessa vattengången där han gick ner här. Och det ständer att hans största, hans stora dag i Leyvsalahøgtíðin stod Jesus och röpte om när tisti han kom till mun och dräck. Han som tror han med och löv i hans där skulle som skriften har sagt renna strömmar av levande vatten. Detta säger han om andan som de skulle få. Som tror han. Det hela andan var inte än. Jag tror att Jesus är inte än. Vår en dörr med. Så. Summa summarum just nu här. Jag håller till att. Allt det här som vi kan snacka om. Det pojkar. Ögonvet. Det pojkar mot frälsaren själv. Nästan som att han säger till rannsaka skrifterna med att det här talar om mig. Det är fullständigt att lugga mig till hur du väntar och snärar oss ner. Sen, så väntar du att allt svinner ut i Kristus. Det han är allt och i ödlom. Och som jag nämnde så är Leyvsalahøgtíðin, den sista högtíðin. Det är friarhögtíðin. Det är den äviga kvillan som höjer Guds fälte till och som vi sitter fram emot. Jag var i Israel i fjör och jag säger det vid en att det var rabbinare som cyklade Genesera sjön. Men så vi sitter här så säger vi Björkvind det här är det här stort lite. Alltså, helt enkelt. Jag har inte på sig att läsa högt in i färgen. Han var på en annan vid på att det här är helt enkelt. Ordet är spännande. Han har mynden i tidsen av vattnet. Jag har alltid det maktala bygden som ligger på 1-18-4. Bara cykla här och höra att han utsälska tjausangen och han föreska tjausangen. Det är det man upplever. Det är bara helt, helt fantastiskt. Akkurat att beskriva känslorna är en sån där som är här till öjda ringt att sätta åra. Man följer nästan som aposteln Paulus säger att han tossar om jötar och hötningar och han beskriver det i Rombraunen 1911. Det är kapitlar som du ska läsa väl och meditera i att det kommer till. Så negrande möter du extremist erstattningsteologin så läs Rombraunen 1911. Är som antibiotikum av det statningsteologi.
Og her endar apostlen vi har sånn årum, jeg sitter etter vi en sånn kjenslig av at da han skriver det her, så føler han akkurat som at i mange år, altså, jeg klarer det ikke mer å si. Han sier at etter evangelien er det til futsen der for tikkere skuld, men etter utvendelsen er det til, altså jødene elsker for fedrene skuld. Det er nøye gav synder, og kalt god, så engrer god ikke. Så sier han i vers 3, og rykdomsdjup, visdoms og kunnskaper gods, hvordan er det grunntende er ikke damer hans her, og er han sækende veier hans her? Til hver har vi kjent sinne her hans, og hver var rådkjøver hans her, eller hver gav honom først, så hon skulle være givet virle. Fra honom, vi hon, og til hans er jo alt honom vært dårlig, og i atler over. Amen. Det er som en fanfare, altså, at det er i mange år, så opplever jeg det her. Så jeg mangler også noen år da jeg var her, men jeg prøver så, og jeg var ikke å skrive noen år. Jeg kom etter hotellet i Tiberias om kveldet, og jeg leide ut av Facebook, og derfor jeg skal lese her. Og det var liksom min enda brester her. Galilea og idea, vi da silt av Genesera vattnet, og gingi fram i strånden. Randi og jeg her sammen med Nekvon, Fittun, Falkun og Følgen. Vi 36 i ferdagen. Genesera vattnet mest verdt natur og fyrirbrekt. Det ligger 220 meter under sjøvarmalen, og tusje lakste feskvattskjekver i heimen. Vattnet kjent, med landet at det ligger så lagt. Men vattnet mest kjent av tog at vi strandene her bosetts andre fremhjauer som setter seg sjølvan lagt. For jeg tjener mennesker. Han brukte stundene en bad, han åpnet en bad som pratikestøvel, og han taler ur baden til store mannfjell inni av strandene. Akkurat tog jeg råkning stavet fra hese mannen. Han snunings og asen for alle mannene. Og han setter så djupspår i hans søvnene at det pura og djørlet at samarbeider han vil neka andre mennesker. Etter denne videoen i Israel var fyrrende svenske forskjellsorhånd tak i Erlande spurte hva det er i hodet ikke han mest av turen. Jeg gråt da jeg såg min søndag skål i sjø, sier Erlande. Togjere koma og færa og att efter att söker under malt, men årene som Galilearen talar vid vattnet är rita vid jaden griffli och i hemsövna. De berar framvis människan liv, vån och salartröst. Att uppleva Galilea vattnet i det kändes som att stöja in i en halvdag. Shalom och Herrens sökning till nåt. Tack för Stora, stora tack för er, Simon. Det är såtla sådja man som har finnit gavna att lära och brukarna så fantastiska väl. Han är verkligen finnit en talent som han inte har grivit nio men brukarna väl och vilja. Det här tycker vi att du ska vara löntor rysliga för er. Stora tack för er, Simon. Här var inslaget som Simon har av Hesendenon, men han var aktier i morgon och Arne klockan 11. Och överskriften morgon är spännande. Det är frälsan kärva jödnum. Så tar det oss ett välkomna i morgon mötne detta vikskifte i kältne bära präg av stävne vi tar i kväll så kommer jag själva till ett undersmöte det är klockan 8 och här är ämne kvoj och Israel så det är också välkommen till dig mötne halleluja till det som sagt på borden till lite runt av stålen där vi är inte som fällskapare kunna göra mån bär här i förrjön vi slukar en tilltag som är till här vi kunde kunna folk om Israel och Jag var fackon för bröjar fjärtan av Israel som land och folk. Men jag vet inte om jag gör en mån nere i Israel. Här vi kunde stola in och gå en enda malen. Och ta läsa det med landa av forskningar. Kvart har vi kors till. Och för att kunna göra den månen så har vi ett värsta bruk för fortsättningsgösterna. För att kunna göra månen gott här nere. Så visst det är väldigt till det så är det välkomna att fylla till det Och... Her navn og bostad og e-mailadress av Anna. Og man kan velge her at gjøre en fast avflytning om annen, eller en gave. Og selv om de gjør avflytningen seg selv, så er det dårlig om de tar tømme filter ut. Du ser her ved dere e-mailadress, så vil alt kunne sende dere en e-mail om det er et nytt tiltak. Jeg vil helst si at ta det er et nytt tiltak. Og hvis man ikke dør at gjøre alt det her selv, vi er til fast avflytting, så bør det også til at skrive under her, så kunne vi kjøre til banken.
Men ta tek bunch na avgrast gjald som det såch och heroes. Hata halde var tedinch no meter. Vi får få kom dövra nu och ta ta vi runt hem till dövra. Är vi kommit ta och ut här är som sagt att det kan köpa produkter från Israel och Belgien Janes hon är ute i kafeterian point att komma in här point som han bjöd Elchebus. Det ser större tack för det. Och tack om du får den här och vissa onkel är som inte har galt det. Det är inte riktigt jag nätte så kunde det allt tas av Rico. Hon sitter här nere och sen gör någon annars spritta och halv frast och där kan be en bön för maten. Jag går för ett tack till Gud samma ser och ett tack till för allt det vi har upplevt här till att det någon och be till att signa give till här att det ska komma goda jul så att det kan bli en god avväxling. Jeg blir med at du skal alt være sikten av måltene å få nå, og samverden av å ta av inn i kafeterien hos nå, og Jesu navnet. Amen. Og alt de som sitter av nett nå, det er flere som vil gjøre via nett nå, til vi blir akter om en gøy antøyma, så det er bare vil gjøre vi, og endelig blir jeg flere at vi sender lunsjene til flere andre hos nå. Så tusen takk for det, så gjør vel og få etter. Hvis ikke er klart, så blir det klart hver løt.